I Canvas skapas det automatiskt en kursmeny som grupperar materialet efter vilken typ av material det är. Filer för sig, inlämningsuppgifter för sig och så vidare. Du ser här i kanten att det redan finns en kursmeny. Att de flesta rubrikerna är ljusgråa betyder att det ännu inte finns något studenterna kan se. Och den här automatiska menyn kan nog räcka i kurser där lärplattformen mest används för att studenterna ska hämta filer och lämna in arbeten. Men i många andra kurser behövs det en tydligare struktur. Mm. Sättet att börja bygga upp en struktur är att använda moduler. Det är också ett bra sätt att börja planera en kurs. Se dina moduler som huvudrubriker för kursen. När du som lärare kommer in i en tom, nyskapad kurs är just modulsidan det första du ser. Klicka här för att lägga till en ny modul. Min första modul ska heta kursintroduktion och jag väljer att lägga till den. Och för att nu studenterna ska kunna se modulen så är det viktigt att jag kommer ihåg att publicera den. Så jag klickar här så att den får en grön bock. Och nu vill jag lägga till nästa modul och det här blir ju en typ av huvudrubriker för kursen. Och då får jag klicka på plus modul här uppe. Nästa modul ska heta projektplanering och jag lägger till den och jag publicerar den. Och sen har jag en tredje modul så jag klickar en gång till på plusmodul här uppe. Och den sista modulen ska heta projektredovisning. Här finns en liten ruta att bocka i ifall det är så att jag vill låsa en modul. Så att den inte ska vara tillgänglig nu utan blir tillgänglig lite senare. Så jag bockar i lås tills och så klickar jag på kalendern och väljer 15 mars klockan 08:00. Och så lägger jag till den modulen också. Men jag måste ändå publicera även denna modulen för annars kommer den inte att bli tillgänglig 15 mars. Jag publicerar den också. Nu finns huvudrubrikerna för den här kursen. Dags att fylla på med innehållet. Det gör vi genom att klicka på plustecknet inne i en modul och tala om vilken typ av material vi vill lägga till. I den första modulen vill jag helt enkelt ladda upp ett välkomstbrev och det har jag redan skrivit och har som en fil. Så jag väljer att jag vill lägga till en fil. Och det är en ny fil och så får jag klicka på välj fil för att hitta den på min dator. Och så klickar jag här nere på lägg till. Nästa modul, där ska jag också ha en fil, så jag klickar på plustecknet här, inne i modulen projektplanering. Och nu är det en ny fil igen, och jag vill välja fil. Och då är det min PowerPoint om att planera ett projekt som ska läggas till. Och sen så klickar jag på lägg till. Så blir den tillgänglig i den modulen. I den här modulen vill jag också ha en diskussion, så då klickar jag på plustecknet i modulen och så väljer jag att jag vill lägga till en diskussion. Och det ska vara ett nytt diskussionsämne. Och det ska heta diskutera projektidéer. Och sen i den sista modulen så ska jag ha en informationssida, så då väljer jag att jag vill ha en innehållssida och det ska vara en ny sida och den ska heta inför projektredovisningen och jag lägger till den. Tänkte du på att jag inte publicerade den här diskussionen eller innehållssidan för de är ju faktiskt inte färdiga ännu. Jag fortsätter, jag ska även ha en inlämning här på projektredovisningen. Så jag klickar ännu en gång och så väljer jag att jag vill lägga till en uppgift. Och det ska vara en ny uppgift och den ska heta lämna in din projektredovisning. Och här klickar jag igen på lägg till. Nu ska vi fylla på med innehåll. De bägge filerna behöver vi inte göra något åt alls. De har ju redan ett innehåll. Eftersom det är Word och PowerPoint kommer studenterna att kunna se dem direkt online. Men de kan också välja att ladda hem dem. Men diskussionen behöver lite instruktioner och inställningar. Så jag klickar på rubriken för diskussionen. Och så väljer jag att jag vill redigera för att göra inställningarna.
Och lite längre ner på sidan kan jag välja inställningar för hur just den här diskussionen ska fungera. Jag bockar för att jag vill att studenterna ska få svara varandra i diskussionen. Det går också att bocka för att det här ska vara en betygsatt, alltså en bedömd diskussion. Men i det här fallet så vill jag inte göra det, utan jag bara går lite längre ner. Däremot vill jag ställa in när man senast ska ha diskuterat, så jag väljer att sätta att den här ska vara tillgänglig till den 14 mars, tänker jag. För sen så öppnas ju modulen om projektredovisning. Och när jag nu har gjort de här inställningarna så kan jag direkt välja spara och publicera, så är den också klar. Och så går jag tillbaka till mina moduler. Och då är det bara sista modulen kvar här att göra i ordning. Och jag gjorde ju en innehållssida, så jag tar och klickar på den för att också komma åt att redigera innehållet på den. Och här har jag helt enkelt en sida där jag kan skriva text eller där jag kan klistra in text. Och det går alldeles utmärkt att klistra in text från Word. Och du ser att Canvas också klarar av att tolka var jag hade satt rubriker. En väldigt fiffig funktion är att det är enormt enkelt att länka till annat material i kursen. Så om jag till exempel markerar här att man ska ladda upp sin skriftliga redovisning och sen går jag till uppgifter och klickar på lämna in projektredovisning, så kommer jag att få en länk här i texten direkt till inlämningen av projektredovisning. Något som inte går att klistra in är bilder, utan om jag vill ha en bild så får jag gå till fliken bilder och sen antingen ladda upp bilden, eller i det här fallet vill jag helt enkelt ha någon uppmuntrande och dekorativ bild. Så jag söker på Flickr efter en bild. Och så klickar jag på den bild jag vill ha. Jag väljer att spara och publicera den också, för den är färdig nu. Jag går återigen tillbaka till mina moduler. Och här börjar det minsann raska på. Nu är det grönt på allting utom på att lämna in projektredovisning, och det är den sista jag behöver göra inställningar för. Och för att kunna göra inställningar av den så klickar jag på redigera. Och då har jag återigen en textruta där jag kan skriva en liten hjälptext. Och sen har jag ett gäng inställningar att göra. Till att börja med vill jag ställa in bedömning. Jag vill inte ha bedömning som poäng, utan jag vill ha bedömningen som färdig eller ofärdig. Alltså klar eller inte klar. Och sen måste jag ställa in vilken inlämningstyp det är. För annars går det inte för studenterna att lämna in. Så jag klickar här och så väljer jag att det ska vara en online-inlämning. Och jag väljer att det som ska lämnas in, det är att studenterna ska ladda upp en fil. Och sen skulle ju studenterna ge varandra respons på det här. Så då bockar jag för att jag vill begära referentgranskningar. Vilken översättning, va? Och jag vill faktiskt att det ska ske helt automatiskt. Och att varje student ska få 2 arbeten att titta på. Och att det ska tilldelas dem den 16 april, skrev jag i texten. Där kommer alla att få sitt arbete. Jag skriver 0800 där också. Och då kommer det alltså bli så att med automatik får varje student 2 arbeten att läsa den 16 april. Och sen slutligen så ska jag lägga in då ett sista datum för den här uppgiften. Och då ska den lämnas in senast den 15 april. Och då har jag fyllt i allt som är nödvändigt, så jag väljer spara och publicera på den också. Och sen så går jag tillbaka till mina moduler en gång till. Och då ser jag att jag har gröna bockar på allting. Så nu är jag färdig med inställningarna för den här kursen.